Tja! På er igen. Ha, ny dag. Nya utmaningar. Som ni ser så har jag kört ut lite gödning. Nu ska jag upp och byta traktor och hämta utsäde med CSN. Och vi kör ju fyllning på gärde. Och det är ju så att Johan är här med Rapiden och Jonnen och kör. Sen skulle vi få hit svämtunnan och kör ut sväm. Så vi ska harva det i samtidigt. Och så sambon är väg och få tag i lager då till hjulet. Och ett lager och då jag har rätt på, det andra var på andra sidan ön, så att då ska jag hämta det. Vi får se hur mycket under dagen jag kommer hinna filma. Jag hade tänkt att försöka gå upp med drönaren, men det känns som att ja, jag ska inte säga inte. Det kan bli en liten stund kan gå upp med någon dröner och kanske göra något varv över Johan Nilssons så ekipage. Nu är det vårbruk på hög nivå. Jag sätter och harver, harven är klar. Och vi håller, kör ut svem. Maskinstationen här. Och så har vi Johan nere för börs. Med sin maskinstation sitter och sår. Jävlar är det vårbruk. Och det känns så jävla skönt. Man får säga så. Vilket jag får. Även om det kanske inte alltid är tillämpat att säga svära, man. Då får det väl vara så, tycker jag. Ja, som ni ser. Ett drag med harva så har vi ju kanon. Kanon. Sen ser vi block lite sten. Och jämne lite. Men det här var en rolig mark att hålla på med. Men visst, det är väl fuktkänsligt. Men det är i alla fall rejäla grejer det kommer med. För er som är kanske lite nyfikna på hur mycket sväm vi lägger, så lägger vi väl 20 ton per hektar nu, va? Det var 25. Ganska skapligt ekipage ändå, får jag inte säga.